Vilka värden är möjliga på kurvans lutning? Så då får jag ta den här eh, funktionen och så får jag derivera funktionen. Så f' av x är lika med 18x i kvadrat plus 5. Sådär. Och sen får jag studera vad som händer med derivatans värde när värdet på x varierar. Så eh, x i kvadrat blir Alltid positivt oavsett om X är större eller mindre än Noll. Så oavsett om det är ett positivt tal eller ett negativt tal här. när jag kvadrerar det så blir det här positivt. Och 18 multiplicerat med ett positivt tal, det är alltid positivt. Och så sen lägger jag till 5 så det blir ännu mer positivt. Så minsta x i kvadrat kan som minst bli noll när eh, x är lika med 0. Så, Så x i kvadrat kan inte bli mindre än 0 och det blir det när x är 0. Så 18 gånger x i kvadrat plus 5 kan som minst bli 5. För om det här då x i kvadrat är 0 så får jag 18 gånger 0 och det är fortfarande 0 plus 5. Så det här kan som minst bli 5. Så derivatan, alltså kurvans lutning, kan som minst bli 5. Men däremot så kan den bli hur stor som helst. Kurvans lutning. Kan bli eh, vilket tal helst större eller lika med fem. Och då ska vi ta och skriva det här som ett svar här. svar. Kurvans slutning kan anta värden som är större eller lika med 5. Sådär. Så om vi skulle vilja skriva det sådär f prim x är större eller lika med 5. Sådär.